Hur mycket mjöl och hur mycket socker krävs för att baka 32 stycken kakor? här Då, då ska jag jämföra 32 med 16. Och 32 genom 16 det är lika med 2. Så jag behöver dubbelt så mycket mjöl som vad som står här. Och jag behöver dubbelt så mycket socker. Så jag kan titta på mjöl. Då. mjöl. Det var alltså 2,5. Deciliter. Två och en 2,5 det kan jag göra om till bråkform om jag vill eller jag kan göra om det till decimalform också men bråkform känns roligt. 2 gånger 2 det är 4 plus 1 det blir 5 halva där deciliter. Och så sen då så tar jag det gånger 2 så jag tar alltså 5 halva gånger 2 och 2 det är detsamma som 2 endelar. 5 gånger 2 det är 10. 2 gånger 1 är 2. 10 genom 2 är lika med 5. Jag behöver 5 deciliter. Så vi kan skriva här då svar. Man behöver 5 deciliter mjöl. Och så tittar vi på socker. Det är 3 matskedar och så ska jag dubbla det. så Alltså 3 gånger 2 är lika med 6 och man behöver alltså då 6 och enheten är matskedar MSK socker. Sådär.